Tack för nomineringen, Sishen, och tack för alla röster som jag fått. Det är alltid fantastiskt att bli nominerad. Och nu är vi fem kvar. Fem fantastiska personer som alla är klart värda att vinna det här. Så vi får se vem som tar den sista delen. För mig är det väldigt solklart att i år är den här nomineringen minst lika mycket också Saras. För det här året har vi jobbat med Social by Default stenhårt. Driver vår nyfikenhet och passion för sociala medier framåt. Om några veckor vet vi vem som vinner. Det ska bli kul att följa från min horisont som då kommer vara i Göteborg.